Hallå, hallå kompisar! Välkomna till Devious Lick Simulator! I det här spelet så får man gå loss på skolan och göra precis alla de här hyssen man drömmer om, men man egentligen inte borde göra. Det är lite därför det finns, känns det som, att man kan göra alla de här hyssorna. Sen är det ju också så att man då plockar på sig saker som man då säljer, får coins. Och så kan vi köpa saker. Vi vill ha självklart mera strength. Det finns också pets i det här spelet. Varför finns det alltid pets i alla spel? Men så vi kan låsa upp ägg för. Men det kostar ju också pengar. Ooh, det här kostar 5000. Men vi har också nya nivåer som vi ser här. Vi har 100 dollars för att låsa upp klassrum. Det verkar vara 100 för alla. Men sen så ska det också finnas någonstans inom det här området ska det finnas guldsaker som då till exempel är guldskåp eller guldbord eller vad som helst som ger oss extra klir i kassan. Så hörni, håll utkik efter de sakerna. Skjutsrunt samma. Vi öppnar upp det här klassrummet så ska vi se om vi får någonting mer. Får vi mer för till exempel ett desk? Vänta, här inne var det någon annan som snor saker. Ursäkta mig, salttunnan. Okej, okay, oh, 360. Oh my god, jag måste ha mer strength. Mer strength. Oh, mer strength. Nej, men vi bombar på. Oh la la, jag har 14 strength. Jag är starkare än jag någonsin har varit. Guldbänkstolsbord. Ja, just det. Guldbänk. Den är frågan. I det här spelet, det är frågan om man ska gå för att skaffa pets snabbt som gör att du snabbare kan ha sönder saker eller om man ska gå för storage som man kan liksom stå och grinda ut där. Jag vet inte hörni, men jag tycker pets är roliga så vi testar och öppnar ett i alla fall. Kom igen, kom igen, kom in, kom in, kom in. Ooh, bear, epic bear. Okej, okay. Så vi tar och testar och öppnar ett till för nu har jag brände alla pengar vi kan. Bear dog, dog bear. 12 seconds later. Men vänta här nu. Och jag har öppnat alla klassrum. När gjorde jag det? Vi öppnar upp det här klassrummet. Lite. Oh, kan jag liksom. Jag kan skicka ut mina pets och göra jobbet åt mig. Där ska du. Och dig där och dig där och dig. Vi skickar runt dig. Alltså vad taskigt. Då får de göra allt jobb. Jag kan bara stå här. Kolla nu. Jag vet, vi öppnar ett unikt ägg. Vi spar. Oh, vänta. Oh, guld. Vi spar tills vi får 5000. Öppnar ett nytt pet. Jag vet, jag borde kanske egentligen öppna den där kafeterian som jag sa. Men jag kan inte riktigt fokusera. Ni vet att jag är sån. Jag får en sak och så kommer jag på att jag vill göra en annan. Vi öppnar ett unikt ägg. Oh, önskar mig lycka till. Nu kör vi. Oh, en epic för någon sån här. Ooh, vi går för en sån här först hörni. Vi tar och låser upp. Vad är det här? Toaletten. Vänta, va? Kan jag ha sönder speglarna också? Ja, det kan jag ju. Och då sätter vi ett djur på varje. Då står jag här och mufflar på. Så då gör vi samma sak. Vänta, toaletterna måste vi också kunna göra. Yes! Vi måste ju ha mer i ryggsäcken. Så, vi tar så mycket vi kan där. Nu vill vi tillbaks till våran toalett. Oh, ja, ja, ja. Golden sink. Here we go. Oh, de har så mycket, vad heter det? HP. Men vi har ännu mera djur som kan hjälpa oss. Våra pets. Jag vet att jag inte borde gå och leta så här kanske. Jag borde gå och liksom ha sönder saker. Typ så här. Bla, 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 bla. Vårt mål borde egentligen vara att samla upp 75 000 för att låsa upp nästa värld. Så att, Vi satsar på det hörni, vi satsar på det. Våra pets känns bra fast de egentligen inte är bra. Ni förstår vad jag menar. Jag har ju bara vanliga pets men de gör ju jobbet. De liksom har sönder de här som att det vore ingenting. Oh, men vänta, vi har ju jobb här också. Collect one water fountain. Fyra whiteboards, vi behöver en till whiteboard. Whiteboard, whiteboard, hallå? Ah, där har vi. Hey, whiteboard. Nej, nej. Så, jobba på. Yes, då fick vi 600 extra coins. Det känns som att eftersom den är på 5000, då borde det finnas saker här inne som ger oss mer klir i kassan. Åh, vänta här nu. Vi kan ha sönder hela buffén. Ja, nej, de stackarna som går i skolan här nu och ska äta lunch. De får ingen lunch för att vi har sönder buffén. Så är det när man är en värsting i det här spelet. Då har man sönder hela kafeterian.
Vi skulle behöva fortsätta med det här. Sätta dig där och dig där. Vi behöver mer guldsaker. Hallå? Guld? Och om ni ser några guldsaker hörni, glöm inte bort att skriva en kommentar i kommentarsfältet. Det kan vara så att jag i all hets springer härifrån och missar typ som här guld och toalettpapper. Jag har aldrig sett och kommer nog aldrig se heller. Men vi får det här spelet. Jajamensan. Jag har gjort den här säcken full nu. Då borde vi kunna låsa upp nästa level. Det borde vara så i alla fall. Jag vet inte. Och om det är så, då kommer vi till en ny nivå hörni. Om ni är lika taggade som jag, så tryck en tumme upp på videon vet jag. Och låser upp nästa våning. Och nu har vi floor number 2. All right. Då får vi alltså dubbelt så mycket pengar för varje grej vi tar. Men vänta. 10 millar för nästa nivå. Jag måste sätta fart här hörni. Du kanske gick upp för tidigt. Eller vad tror ni? Vi kanske behöver köpa mer strength. Vi börjar så. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okej, så vi fyller vår väska ganska så snabbt i alla fall. Det känns ju bra. Så vi testar att sälja. Vad får vi för det då? Inte jättebra. Vi tar och upgradar vår strength ännu mera. Jag vet inte om det här är rätt väg att gå. Vi kanske skulle ha lagt det på pet. Om jag har på förresten. Ja, men det kanske vi kan göra sen. Jag vet inte. Frågan är det värt att... Jo, men vi lär ju öppna pet. Pet är rolig, pet är bra. Så bara 7000 till så öppnar vi till pet. Det här innebär ju också då att vi kommer få bänka ett av våra redan befintliga pet. Lite sorgligt, men så får det ju vara. Alla kan ju inte alltid... Ooh, uncommon ball. Men vänta. Nu ska vi se. Vi kan inte alltid ha alla. Tyvärr, en av er måste gå. Men nu har vi ju en bättre pet, så det borde gå fortare för oss att bara, ja, all right. Okej, så nästa vi måste spara för, det är ju verkligen att låsa upp ett ny klassrum här. Lite, eller vänta, 45. Oh, 41. Vi måste ju faktiskt ta och öppna ett av klassrummen. Det måste ju vara målet för dagens video. Så vi inte behöver hamna på samma... ute i här i hallen hela tiden utan, eller vad säger jag, i korridoren, utan vi måste ju kunna ta och gå in och se i ett klassrum. Vad får vi till exempel för en whiteboard här va? Ja, får man inte på det om man säljer whiteboard på blocket egentligen. En whiteboard så fick vi hela vår bag full. Ja, då förstår jag att det går fortare för oss att fixa upp saker om det går så där fort. Ja, bagfull, vi måste sälja. Men sådär hörni, vill ni se mig fortsätta spela det spel? Ska vi låsa upp en nivå till? Glöm då inte bort att prenumerera på kanalen. Skriv en kommentar och tryck en tumme upp. Så syns vi nästa gång. Hej då!